One of the biggest mistakes newcomers make in Norway. Vad gör du? What? Se! Pant! What's that? Kom, så ska jag visa dig. Kom, kom igen, kom! Where are we going? Vi går till matbutiken. Här är pantmaskinen. How have I never noticed this before? Så varje gång du köper en flaska med brus eller med saft eller vatten så betalar du 3 kronor extra. Och så när du panter den får du de 3 kronorna tillbaka. Jag lägger den in här. Och bra. Och ta-da! 3 kronor. Okej. Okay, let's go shopping. Wow. Minus 3. Nice. Won't be making that mistake again.